Efter år av diskussioner och förhandlingar så är nu en uppgörelse nära när det kommer till frågan som kanske varit den svåraste för unionen att lösa, migrationspolitiken. Den nya asyl- och migrationspakten spänner över flera områden och slår bland annat fast vem som bär ansvar för mottagandet av asylsökande, hur de ska tas emot och i vilken utsträckning EU-länderna ska dela på ansvaret. Men hur stor skillnad kommer det egentligen att bli? Och kommer pakten att hålla? Det ska vi diskutera nu på plats i EU-parlamentet i Strasbourg tillsammans med tre svenska EU-parlamentariker. Och det är inga mindre än Alice Bah Kuhnke från Miljöpartiet. Välkommen. Tack så mycket. Bredvid dig, Charlie Weimers, Sverigedemokraterna. Välkommen du också. Och Tomas Tobé från Moderaterna. Välkommen. Tack så mycket. Tomas, om jag börjar hos dig, du har varit med och förhandlat centrala delar av den här pakten. Hur nöjd är du med slutresultatet? Jag tror att det här är väldigt viktigt för att vi ska få en mer kontrollerad migrationspolitik. Vi har ju haft ett läge nu där en majoritet av de som kommer till Europa är ekonomiska migranter som saknar skyddsskäl i Europa. Och det här har ju skapat en enorm press och det har varit väldigt svårt för medlemsländerna att komma överens. Så det är klart från svensk sida så är ju det här otroligt viktigt. Nu får vi bättre kontroll vid yttre gräns. Vi kommer att göra en större skillnad på personer som har skyddsskäl och personer som inte har det. Och jag tror också för Europa att inte klara av att komma överens över en fråga som är så genuint gränsöverskridande som migration. Det har ju varit ett enormt misslyckande. Så att det här är viktigt, tror jag, för lägre invandring till både Europa och till Sverige. Och det är helt nödvändigt. Viktigt, säger Tomas Tobé. Alice Bah Kuhnke, hur ser du på den här migrationspakten? Ja, tyvärr är det här ju en pakt som efter så många år av förhandlingar ändå i sitt slutresultat inte kommer lösa de problem som vi har. Det är en pakt som innebär att vi kommer låsa in oskyldiga barn. Alltså barn som inte har begått något annat brott än att de söker trygghet och säkerhet. Och det är en pakt som i många av sina delar bryter mot mänskliga rättigheter. Så det är tyvärr ett sorgligt faktum att det nu är Europas migrationspolitik. Två lite olika bilder där. Charlie Weimers, hur ser du på den här uppgörelsen? Ja, den här uppgörelsen är ju en helt annan produkt än den vi i Europaparlamentet tog ställning till i april förra året när Tomas Tobés rapport innehöll förslag om tvingande omfördelning och Alice Bah jublade över detta. Då blev ju vi Sverigedemokrater naturligtvis oroliga. Det vi ser framför oss nu, där är den tvingande omfördelningen bort. Det välkomnar vi. Vi kommer definitivt att rösta för de förslag som handlar om skärpta gränskontroller, vilket möjliggör snabbavvisningar av illegala migranter. Vi kommer att rösta för bättre bakgrundskontroller och att fingeravtrycksdatabasen Eurodac också kan användas för brottsbekämpning. Sen finns det ju delar som vi tycker är problematiska som handlar om en ren suveränitetsförlust för Sverige. Att Sverige ska behöva betala pengar för att kunna slippa då dikterade migranter från Bryssel. Mm, du nämnde just den tvingande omfördelningen som då inte blir någon generell vad gäller mottagandet, men det finns då en klausul kring en del av de som kommer hit med asylskäl där det då finns en tvingande, men där man kan köpa sig fri. Men du tycker inte att det är en bra lösning på den här frågan då? Nej, det är ju i grunden en suveränitetsförlust. I den uppgörelse som finns omfattas 30 000 migranter. Men det är ju också någonting som medlemsstaterna i rådet kan höja om man så finner lämpligt. Vilket i så fall skulle kunna höja Sveriges kostnad för detta år efter år efter år. Det vi gärna hade sett är att solidariteten hade skett genom en omprioritering i EU-budgeten. Men tyvärr är många länder inte beredda
och göra det. Alice Bakunke, hur ser du på den lösning man då hittade kring solidaritet? Ja, men jag tycker det är intressant och väldigt talande att det som Charlie Weimers och hans Sverigedemokrater sätter sig emot, det som hade varit en nyckel till att faktiskt se något positivt med det som nu är EU:s migrationspolitik, det vill säga att alla 27 medlemsländer delade på ansvaret. Det hade ju varit något positivt, det var någonting som vi verkligen arbetade för och kämpade för. Därför att nu har vi en politik på bordet som lämnar de EU-länder vid yttre gränserna ensamma med den största bördan, där vi hade kunnat hjälpa dem och tillsammans bära ansvaret och därmed också sannolikt kunde ta hand om och ge trygghet till fler som flyr från krig och förföljelse och förtryck. Och detta var ju också någonting som Thomas Tobé själv har sagt flera gånger att han hade velat se, och det kanske är anledningen till att du inte är så jättenöjd med den produkt som nu ligger på bordet. Därför Thomas Tobé, hur ser du? Du har ju förespråkat en obligatorisk omfördelning. Hur ser du på den fördelningsprincip som blir nu när man kan köpa sig fri genom ekonomiskt stöd istället? Jag tror att det här är precis rätt balans för att vi ska kunna få en migrationspolitik som accepteras av tillräckligt många medlemsländer och som också kommer att fungera. För det vi får nu med detta, det innebär att alla länder kommer vara med och bidra. Under en väldigt lång tid nu har vi haft en situation där det i praktiken har varit några få länder som har burit det stora ansvaret för migrationspolitiken. Framförallt de första mottagarländerna, och sen har det varit länder som har tagit emot väldigt mycket historiskt. Och där har ju Sverige varit ett sånt land. Så det är klart, det här är ju ett genuint svenskt intresse. Och det är klart att jag blir lite bekymrad, måste jag säga. Jag kan förstå att man kan ha lite olika åsikter kring hur restriktiv eller generös politik man vill ha. Men det jag tycker både Miljöpartiet och Sverigedemokraterna ska ta med sig i den här fortsatta diskussionen, det är att man måste alltså kompromissa med andra om man ska få någonting gjort. Och det är klart att den här migrationspakten, den bygger nu på att vi har skapat mer stöd nu till sydländerna för att de ska känna att den här migrationspolitiken går att upprätthålla. Från oss har det såklart varit otroligt viktigt att vi får en gränskontroll som fungerar. För vi vet ju vad som händer om gränskontrollen brister. Då får vi väldigt många som söker asyl i just Sverige. Nu får vi en migrationspolitik där vi kommer att börja samarbeta med Europa. Och jag tror att det här är otroligt viktigt tillsammans med den omläggning av migrationspolitiken som vi nu gör i Sverige. Alice Bakunke. Ja. Du säger ju själv att detta är en kompromissprodukt, ett resultat av kompromisser. Men det är ju också det som skiljer oss åt, att jag är inte beredd att kompromissa med grundläggande värderingar om mänskliga rättigheter. Jag är inte beredd att kompromissa med att vi låser in oskyldiga barn. Jag är inte heller beredd att kompromissa med en otvetydig solidaritet med de gränsländer som vi har vid våra yttre gränser. Och att vi dessutom i det här resultatet avhänger liksom den största delen av vår migrationspolitik på länder som Tunisien, Libyen och Turkiet. Alltså länder, skurkstater enkelt uttryckt. Det är ju något som jag aldrig kommer kunna stå bakom och aldrig kompromissa med. Liksom, den situation som vi har idag, det är att det i grunden är människosmugglare som styr volymen till Europa. Skrupellösa människor som ser till att man får betala dyra pengar. Man hamnar i sjöodugliga båtar. Mm. Människor dör på Medelhavet. Det är inte en rimlig situation. Det enda som vi har gjort nu med migrationspakten är att vi kommer göra en större skillnad på om du har rätt till skyddsskäl eller inte. Man kan inte som Miljöpartiet säga att dels ska alla som har skyddsskäl få asyl i Europa och sen ska liksom alla andra också ha det. Det går inte att ha en sån politik. Och dessutom måste man vara beredd att också ha samarbete med länder utanför Europa. Vi har de grannar vi har. Det är klart att vi har mycket synpunkter på flera av dessa länder, men det är bättre att samarbeta för att få ordning på migrationspolitiken. Så det är bättre att samarbeta med skurkar så i Libyen än att är de bättre än smugglarna? Jag vill höra vad Charlie Weimers har att säga i den här frågan också. Charlie. Ja, för det första så finns det ju redan idag möjligheter att hjälpa gränsstater genom exempelvis ge EU-finansiering till fysiska gränsbarriärer. Det finns det ingen politisk vilja för i Bryssel. Man kan bistå med infrastruktur för att kunna göra en uppdelning mellan verkliga asylbehövande och ekonomiska migranter. Det har man inte velat. Man har inte prioriterat EU-budgeten. Man har inte varit beredd från Bryssels sida att villkora biståndet till tredjeländer. Vi pratar om Tunisien och andra länder så att de tar emot sina egna medborgare när de ska utvisas från Europa. Det är steg som borde tas i nuläget. Sen finns det ju
ett avgörande problem med förslaget till migrationspakt. Och det är att man räknar med att det kommer att avlasta systemen så mycket att vi kan hantera asylmigrationen, men den kommer att vara enormt stor i framtiden. Vi hade 1 miljon asylsökande förra året. Det tar man inte höjd för. Man tar inte höjd för det, Thomas. Alltså det vi gör nu det är att vi skaffar oss mer kontroll. Sen är det som så här att vi kommer att behöva fortsätta reformera migrationspolitiken, tror jag. Det här är ett första viktigt steg där vi äntligen går ifrån att alla medlemsstater själv försöker hantera den här frågan. Det har inte gått särskilt bra, vill jag påpeka. Nu försöker vi skapa mer av gemensam politik. Men det är klart att vi kommer att behöva arbeta mer med återvändande politiken. Jag tror att vi behöver samarbeta mer med länder utanför Europa. Vi behöver ha Europa på plats, tror jag, i ett flertal av de här länderna för att vi totalt sett ska ta bort den här kontrollen över migrationspolitiken som smugglarna har idag. Ja, och istället har vi gett den kontrollen till Libyens makthavare, olika klaner, till Tunisien och till Turkiets Erdogan. Det är verkligen att sätta sig i händerna på skurkar. Alltså det finns alternativ, och det tror jag är det viktigaste att alla väljare och människor i EU förstår. Det finns ju alternativ. Så här är det. Jag tror att vi alla kan bli överens om att vi måste ta hand om de som flyr krig, och vi måste ta hand om de som flyr otrygghet och förföljelse. Och då måste vi ju rättssäkert kunna urskilja de människorna. Det gör vi inte genom att låsa in barn. Det gör vi inte genom snabbprocesser. Det gör vi inte genom att kollektivt säga att bara för att du kommer från Uganda så ska du skickas tillbaka dit. Därför att det är kanske en demokrati på pappret. Men vi vet att om man är homosexuell så riskerar man att misshandlas och dödas. Så det finns så många hål i den här migrationspolitiken som jag tänker kommer inte bli bättre. Det är en kraftig överdrift detta. Det kommer att vara en rättssäker process. Vi kommer att erbjuda möjligheter till överklagande. Det kommer att finnas möjlighet att kunna få juridiskt stöd. Det är klart att de värderingar som präglar Europasamarbete, det kommer också gälla framöver. Men ja, det stämmer. Det kommer att bli tuffare att kunna komma till Europa om du inte har skyddsskäl. Och jag tror att det här är ett vägval som man måste göra. Vi kan inte stå öppet för alla, utan vi måste prioritera de som verkligen har skyddsskäl. Och det är också ett vägskäl i detta med att fortsätta med alla dessa tal om migrationspolitiken eller faktiskt få någonting gjort. Jag tror att det är rätt många medborgare i både Sverige och många andra länder som inte förstår varför kan inte EU-politikerna lösa den här frågan. Charlie Weimer, som man tittar på, är ni överens i detta som Alice Bakunke beskriver här om mottagandet av personer med skyddsskäl? Nej, EU måste flytta ut hela asylprocessen inklusive mottagandet utanför EU-territorium för att inte vara en magnet för migration i framtiden. Tittar man på vad Frontex skriver i sina rapporter så varnar man för den geopolitiska instabiliteten utanför våra gränser som kommer att överbelasta våra system med eller utan migrationspakten. Det är bara genom att ta bort de ekonomiska incitamenten för asylmigration till Europa och etablera förstalandsprincipen på global nivå, det vill säga att varje asylsökande får söka asyl i sina närområden snarare än att passera ett antal länder på väg till Europa, som vi verkligen kommer kunna hantera den problematik med segregation vi har i Europa idag och samtidigt erbjuda en fristad åt verkligt asylsökande. Så du vill då ha en djupare form av asylrätten som sådan? Jag tycker det är dags att ifrågasätta den universella asylrätten och ersätta den med en närprincip, ja. För det första så finns det ju redan en sorts närprincip i praktiken. 76% av människor på flykt i världen finns i ett fattigt ditt grannland, 76%. Så det, så är det idag. Problemet är ju att allt fler människor som flyr i världen, de flyr också på grund av klimatförändringens konsekvenser. Så vill man verkligen råda bot på och sätta stopp för att människor tvingas på flykt, då behöver man ju en klimatpolitik som faktiskt drar ner utsläppen. Och där står ni ju bet och ja, har ingenting att komma med. Ja, men då bygger vi kärnkraft då. Ja, men det är ju jättebra. Av skattebetalarnas pengar. Vill du ha den diskussionen också? Men det stora som är felet med Charlie Weimers politik, det är ju att den politiken som går ut på att vi ska ta hand om hela asylprocessen i ett tredje land, den har ju prövats och den har dömts ut. Den är rättsosäker, den i Storbritannien så blev den inte ens laglig, och i Australien när man 12 månader mätte och kollade efter att man då har genomfört sin asylhantering på en ö, så visade det sig att det kom fler människor på flykt än någonsin till Australien. Så det är bättre att man tittar
titta på vad som faktiskt fungerar på riktigt i verkligheten, vad det finns vetenskap kring, och sen gör det. Mm. Vad du inte nämner med Australien är att man har fått bukt med den illegala migrationen samtidigt som döden på havet har minskat till noll runt Australiens kust. Och det är någonting att verkligen hämta inspiration av. Den linje du förespråkar som är status quo innebär ju att Europa fortsatt är en magnet för migration. Folk kommer att riskera livet för en bättre tillvaro i västerlandet. Jag klandrar dem inte för det, men vi måste ta bort de incitamenten. Och det kan vi bara göra genom att flytta hela asylprocessen utanför Europa. Det är det enda sättet att se till att vi klarar solidaritet med våra egna medborgare som vill ha trygghet och solidaritet med verkliga asylbehövande. Thomas Tobé, en annan fråga kring detta som diskuteras mycket är ju just människor som dör när de är på väg mot Europa. På vilket sätt kommer då den här migrationspakten att påverka den situationen? Ja, framförallt så ser vi ju nu till att ta bort väldigt mycket av de incitament som finns för människosmugglarna. För att de vet ju mycket väl att även om en person saknar skyddsskäl så kan du komma till Europa, du säger att du vill söka asyl och sen så avviker du. Väldigt många lever ju i våra skuggsamhällen i Sverige och i många andra länder. Det är klart att nu får vi en politik där vi kommer att registrera alla som kommer. Vi kommer efter en rättssäker men snabbare bedömning. Kommer du att behöva återvända direkt? Det är klart att det kommer att göra att väldigt mycket färre båtar kommer att kunna gå mot Europa. Men det kommer inte att lösa allt. Och där tycker jag Charlie Weimers ändå har en poäng. Vi behöver också arbeta mycket med grundorsakerna till migrationen. Tittar vi på Afrika nu där vi har en enorm befolkningsutveckling. Det är klart att det är väldigt många unga människor där som bara drömmer om ett bättre ekonomiskt liv och vill söka sig till Europa. Och här måste vi ju erbjuda bättre möjligheter också i sina egna länder. Och EU är världens största biståndsgivare. Det är klart att vi kan göra mer. Alice Bakunke. Men din fråga till Tobé var, kommer det här lösa problemen? Det kommer inte lösa problemen och det kommer alla bli varse. Vi kommer se om 5-10 år att vi har samma problem därför att vi inte har löst dem. Dels inte solidariskt mellan de 27 medlemsländerna. Att vi alla utifrån förmåga tar om hand om de mest utsatta, de som faktiskt har en skyddsskäl. Och de som inte har det, de ska självklart få en värdig väg och tillbaka till sina länder där de kommer ifrån. Men inte till Tunisien, Libyen eller Turkiet som är någon sorts transitland som leds av skurkar där de våldtas och misshandlas. Det här vet vi. Och ska vi verkligen komma till grunden med problemen så behöver vi investera i bland annat i Afrika och i fattiga länder. Och vi behöver se till att vi inte ökar utsläppen för det här hänger ihop. Det finns ju så mycket som visar på att er politik håller ju inte. Den är ju inte hållbar på riktigt. För ni plockar russinen och kakan och gör kortsiktiga lösningar för någonting som är komplext. Och som alltså, vår politik öppnar alltså upp för samarbete med partnerländer i Afrika. Tunisien, Libyen, alltså, du vill ju överhuvudtaget inte samarbeta med länder. Jag menar, det är klart att vi har stora bekymmer med flera av de här länderna när det kommer till hur det är med mänskliga rättigheter, hur opposition behandlas, hur det ser till med demokratin. Men problemet är att du vill stänga den dörren. Då vill inte du samarbeta med de här länderna överhuvudtaget. Nej, jag samarbetar inte det med skurkar. Det kommer alltså inte att förbättra situationen varken för migranter eller för Europa. Charlie Weimers, hur ser du på samarbeten utanför gränserna och med de afrikanska länderna? Hur ska de samarbeten utformas? Vad ska de innehålla? Ja, vi måste få till stånd samarbeten exempelvis om återvändande. Där är det ju en utmaning som vi har sett i fallet med Tunisien att man är beredd att ta emot hittills egna medborgare men inte individer som har passerat genom Tunisien på vägen till Europa. Det blir en svår nöt att knäcka framöver och det är det som gör att jag menar att vi måste stoppa resorna från början för återvändandet är svårt. Jag ser framför mig partnerskap med länder som exempelvis Rwanda som jag tror kommer att återupptas trots den dom som högsta domstolen i Storbritannien har fastställt. För det man säger i praktiken är att ja, det finns en risk att Rwanda sedan utvisar en asylbehövande till hemlandet, ja men då får vi ju se till i ett sådant partnerskap att undanröja den risken. Men vi har alltså en situation där migrationspakten täcker 30 000 migranter. Vi hade 355 000 plus illegala inträden
i Europa, som vi vet i dagsläget, under förra året. Och frågan är om vi ska tillåta en ansamling av migranter i gränsstaterna. Jag menar att det kommer att bli mänskligt ohållbart, politiskt ohållbart. Därför måste vi se till att flytta hela asylprocessen utanför Europa. Så som den är utformad, menar grunderna i migrationspolitiken europeiska finns ju kvar med Dublinförordningen, första asylsökande land. Alltså Thomas Tobé, om man tittar på Italien och Greklands situation då framåt, är inte risken att vi återigen står i en situation där de säger att det här är ohållbart och att man då väljer att bortse från grundläggande principer? Det är ju den situationen som vi har sett tidigare när vi får ett väldigt högt tryck. Då slutar ju ett antal länder att registrera människor och helt plötsligt dyker väldigt många upp i just Sverige och söker asyl. Och det här, den här politiken håller inte. Vi måste ha lite ordning och reda. Och det är det här som jag tycker är rätt stort med det som vi nu har lyckats med. Nu har vi fått länder som Italien, Grekland och Spanien att committa till detta. De kommer att sköta gränskontrollerna, de kommer att sköta registreringen. Men ja, vi kommer också att erbjuda dem mer stöd. Och det är klart att det är det som är balansen i detta och det är därför vi har lyckats. Och avslutningsvis vill jag bara fråga då helt enkelt Thomas Tobé, jag tror att det har framgått, men hur tänker du ställa dig till migrationspakten när ni ska rösta i parlamentet? Jag kommer att rösta för. Alice Bah Kuhnke. Jag kommer aldrig rösta för en politik som inte löser problem. Charlie Weimers. Jag kommer rösta för de delar som skärper gränskontrollerna och jag är skeptisk till de delar som innebär suveränitetsförlust för Sverige. Vi får se var det här då landar under våren helt enkelt. Stort tack till er alla tre för att ni kom hit och jag säger också givetvis ett stort tack till er som tittat.